Tjena! Vad heter du? Johan heter jag. Idol-Johan 2015. Yeah. Okay. Och vad ska du sjunga för någonting för att bevisa det? Något eget. Och vad heter låten? In the name of love. In the name of love, we gotta fight to keep the love alive. In the name of love, we need this burning heart to survive. Love is like a shadow, follows every step you take. But man, you gotta be careful, don't make mistakes, or you will fall. Band är det som gäller med dig. Bygg ett eget litet band. Precis, men jag är körsångare i bandet så det är därför. Okej. Men, måla om gitarren. Okej. Okay, yeah. Speciellt om du till exempel, du kan ju ha den där i påsk, men du kan ju ha den på julen så kan den kanske vara röd. Okej, okay, yeah. Jag ska fundera på det. Ja, fundera. Det är lite så här tips och tricks. Det var det jag fick av mig. Ja, absolut. Tack för att du kom. Tusen tack. Tack.